Hej allihop. Varmt välkomna till Øresundskomiteens arrangemang här i Øresundshuset i hjärtat av Visby. Jag heter Finn Lauritsen. Jag är direktör eller VD på Øresundskomiteen. Och I kan ju höra jag är dansk. Jag ska pröva att prata långsamt. Och I kan förstå mig, och hvis I inte förstår vad jag säger, så må I alltså protestera eller se märkligt ut i ansiktet, så ska jag nog pröva att tala ännu långsammare eller ännu tydligare. Vi har inviterat till det här arrangemang som heter Bikes versus Cars. Vi kunde också kalla det Denmark versus Sweden. Copenhagen versus Malmö, måske. Og vi har sat det op som en battle. Det er jo et ny svensk ord for, at man skal kriges. Det er nu ikke, fordi vi skal rigtig i krig med hinanden. Vi tænker at lave en bra balance mellem kyl og alvor. Og vi håber, der kommer noget godt ud af det. Man kan spørge, hvorfor har vi valgt det her tema? Er det et vigtigt tema eller hur? Og der er rigtig, rigtig mange grunde til, at vi synes, det er et meget, meget centralt tema. Og hvorfor vi godt kunne tænke os a little more bikes, lidt mere cykling. Det allermest åbenbare er jo selvklart miljø i bred forstand. Jo mere vi cykler, og jo flere vi cykler, jo bedre er det for miljøet, jo bedre er det for klimaet og CO2, jo bedre er det for buller, partikelforurening og alt muligt andet. Det er så evident og selvindlysende, at det faktisk ikke er cyklen som grøn, holdbar ting, som er i fokus for vores diskussion. Det er nogle lidt andre sager, jeg kan komme tilbage til. Det er sådan set heller ikke branding. Selvom det jo faktisk er vigtigt, at vi kan brande os som cykelsteder. København har fået priser. Malmø har været årets cykelstad i Sverige, og det er rigtig bra. Så det er slet ikke derfor. Vi er stolte over det, vi har nået, men vi er slet ikke nøjde. Vi vil videre, vi vil have flere initiativer, og det er baggrunden for den her battle. Vi skal møde forskellige mennesker. De to, der skal kæmpe mod hinanden, det er Claus Bundam. Du er lige ikke cyklet ind, men kommet. Og hvor er du henne, Claus? Du står her, og du er direktør VD for det danske cyklistforbund. Du er også tidligere radikal borgmester i København. Radikal, det er en slags centerpartist, kan man vel sige. Og dig, Lars. Ja, Lars Strømgren. Du er også en slags VD, og vi talte i går, du er VD for 8 organisationer, eller så, som alle sammen har med cykling at gøre. Det kommer vi tilbage til. Velkommen til jer. Vi har nogle politikere, jeg vil vente med at introducere, men så har vi også en fantastisk medkommentator, eller medmoderator, Frederik Gerten. Frederik, du er filmmager, og jeg ved ikke, nogle få af jer var formentlig her i går og se Frederiks fantastiske film, Bikes versus Cars, og den vil jeg så starte med at sige en lille smule om. Vi kan godt give Frederik en hånd med det samme. Frederik, vi skal se lidt af din film, men først tænker jeg måske, at du skal sige lidt også, hvad du ser som perspektiv her i dag, og hvorfor, og du har valgt nogle minutter ud af din film, forstår jeg. Og kan du berette lidt om, hvad du har valgt ud, og hvad dit mission er med det? Ja, bare sige tak for, at jeg får være her, og om det er nogen, som ikke forstår, hvad Finn siger, så kan ni fråga mig, så kan jeg, kan jeg hjælpe til lidt. Tak. Inga problem. Nej, jag har valt ut en bit av filmen som utspelar sig i den stora staden Toronto i Kanada, som är en bilstad med stora Ford-fabriker utanför, som har ett suburbia där folk är totalt bilberoende, och där också det finns de frustrerade bilisterna är också en grogrund för populister. Så detta är liksom egentligen ett mardrömsscenario, men man ska komma ihåg att detta är också
politisk verklighet också i Sverige. Precis den sortens fiskande av röster i de frustrerade bilisterna som sitter fast i sina köer och ser sina liv rinna bort. Men vi kan väl visa klippet först, ska vi göra det? Ja, är ni parat till att se Frederiks filmklipp? Vill du fortälla vad du har valt ut eller först fortälla det bagefter när vi har sett? Ja, men det gjorde jag nu på svenska, så jag kan berätta för dig. Nej, bara. Men det kommer en bit från Toronto. Jag kan, efter det så ska jag snacka lite mer. Läs in filmen först. Ja. Ja. The engineer who plans to derail the gravy train has rolled into City Hall. Rob Ford says he will follow through on those penny-pinching promises he made during his campaign, and it looks as though Toronto Transit is an early target. Mayor Rob Ford wasted no time today. He got right down to business on his first day in office, and he started with one of the most contentious issues on his agenda. Ladies and gentlemen, the war on the car stops today. When I drive downtown every day to come to City Hall, there's no secret. Okay, the cyclists are a pain in the ass to the motorists. Like, let's be quite frank. Councillor, I remind you of the need to use parliamentary... But hold on. I will retract the word ass. But what the mayor meant by the war in the car is that there are many individuals who actually want to criticize and attack people who through no fault of their own need a vehicle to go about their business. There's no secret about it. There's a war on cars in the city. It's obvious as the days are long. Because the cyclists say, I hate you motorists, I can't stand you guys, and they flip you the bird as you're going down Queen Street or Dundas Street. There's this huge animosity between the motorists and the cyclists. There's this huge animosity, and it's never going to go away. The mayor got a large amount of his support from the suburbs, and those families are individuals that need a car to live their everyday lives. We will move to eliminate the $60 car registration tax at the first council meeting of December to take effect on January 1st, 2011. The city has focused on transit only, and we will not build any more rail tracks down the middle of our streets. Mayor Rob Ford got elected with a mandate to accomplish many different things, but one of them was to address the issues of congestion and traffic and gridlock. There are some individuals who think that we should all take transit. If you have a couple of kids and a dog, you're not going to ask them to get on the bus. That's an impractical and insensitive arrangement. People just have to have cars. The speed humps are don't meet the criteria here. The stop signs, every possible thing to try to put a roadblock in front of cars in the city is there. I can't support bike lanes. How many people are riding outside today? We don't live in Florida. We don't have 12 months a year to ride on the bikes. Laying down, laying it all on the line. This was all protesters could do to try and stop the removal of the Jarvis bike lanes. Doing everything they could to block the machine that scrubbed away the bike lane marking. What I compare bike lanes to is swimming with the sharks. Sooner or later, you're going to get bitten. And every year, we have dozens of people that get hit by cars or trucks. Well, no wonder. Roads are built for buses, cars, and trucks, not for people on bikes. And, you know, I feel my heart bleeds for them when I hear someone gets killed, but it's their own fault at the end of the day.
stannar där mitt i där. Businesses and businesses are literally going out of business. Their customers have nowhere to park. Jag kroppar där. Gott. Ska jag ta över lite här? Nej, det ska du in. Vi ska ge din applåd. Ja, okej. Jag skulle nämligen säga någonting här, vad det menar. Ja, det är okej. Du kan säga något kort. Jag vill lige fråga först. Okej. Är det en krig? Du beskriver det som en krig mellan bilar och cyklar. Är det så? Det är en krig inom stadsplaneringen. Det är två helt olika perspektiv på att bygga städer. Ja. Det är inte ett krig mellan individer som kör bil och cyklar. Det kan ju ofta vara samma människor, men det är en stadsplanering som skapar... som dödar människor. I den här staden, så jag menar, i Toronto nu för några veckor sedan, var det 3 döda cyklister. Så det är liksom inte över. Det är en stadsplanering som är väldigt våldsam. Och det är några begrepp som jag tycker är intressant att lägga in i det här samtalet. Ett ord som nu har kommit med i den svenska akademins ordlista för första året. Ja. Trafikmaktordning. Ganska viktigt ord. Ja. Gudrun Schyman har etablerat könsmaktordning. Men trafikmaktordning, också, ja. Men alltså, det här är ju helt tydligt vem som har makten i den här byn. Va? Ja. Hur många år sedan är det att det var upptaget i Toronto, det här? Alltså, han tog ju bort cykelbanorna 2012 i november ungefär. Och är det fortfarande på samma sätt i Toronto som i 12? Alltså, de har ju fått en ny borgmästare nu. Han blir inte omvald och han är nu mer cykelvänlig. Men de har ju tappat väldigt många år. Va? Okay. Så det är liksom det tar lång tid att ställa om en by. Men det intressanta för mig är ju inte Toronto, utan det är liksom det politiska exemplet här. Va? Att vi hade en politiker i Malmö i valet sist som sa samma sak. Stoppa kriget mot bilen. Så detta är någonting du kan göra politik av, ja, överallt. Va? Och våra politiker här står upp mot populistiska politiker som kommer säga samma sak hela tiden. Och man kan alltid förlora ett val på de bilberoendes röster. Och detta är ett annat begrepp jag skulle ha med här också, de bilberoende. Mm. Om bilen kan vara en frihet, en underbar upplevelse att komma ut på landet, så är det inte så underbart att vara beroende av att köra bil alltid. För att stadsplaneringen har liksom upphört, så att folk har inget val längre. Och så ser det ut på väldigt många ställen i världen, att bilen är enda alternativet. Och väldigt mycket så runt om i Sverige är det så att bilen... är nästan enda alternativet. Undskyld, förlåt Fredrik. Ja. Jag tror vi är helt enige. Vi är lige nöjda att ha våra battlister i gang. Så må jag inte be Claus och Lars om att komma upp på scenen. Och så vill jag lige förklara lite formatet för vad vi ska lave. För vi ska till att battle. Vi har två temaer. Eller två halvleje, liksom i håndbold och fodbold. Ja, gratis med UM21-sejren til Sverige, kan vi behøve lige sige. Nu vil vi have det. Du ville have den, ja. Ja. Og det ene handler om cyklen, som skaber af en mere menneskevenlig stad. Jeg kan uddybe det om lidt. Kulturbærer, demokrati, livsstilsmarkør, det er et andet nyt ord, som Svenske Akademien kan optage. Altså menneskevenlighed. Det andet handler om cyklen, hvordan den forbedrer vores økonomi. Altså,
jobskaber og driver for tilvækst. Og inden jeg lige introducerer jer færdigt, så kan jeg sige, at formatet er, at i hver halvleg, så har begge spillere 3 minutter til at forklare, hvad de måske har gjort, eller hvad de vil gøre. Og I må både omtale konkrete initiativer, og I må omtale visioner og mål. Og for at være helt sikker på, at vi holder tiden, så har jeg en linjedommer med, og det er Patrick Witterberg, som er projektleder her for Øresundshuset. Kan vi ikke lige høre, hvordan det lyder, når de 3 minutter er gået, Patrick? Det lyder som ringeklokke. Mikke bra. Og så efterfølgende, så skal vi have jer med på banen. Så skal I ryste, det vender jeg lige tilbage til, lige om et øjeblik. Men tema 1 handler altså om cyklen som kulturbærer, demokratisk instrument. Det lyder godt, gør det ikke? Og livsstilsmarkør. Men lige inden vi hører, så skal jeg høre jer begge to. Tak fordi I er kommet her. Hvad forventer I af i dag, Lars? Hvad forventer du? Jeg tror, at det kommer blive en väldigt utmanande og hård match. Det känns väldigt roligt, men också lite läskigt måste jag säga. Ja, men så att men det pendlar mellan många starka känslor. Du är på hemmaplan, Lars, tänk på det. Så det är liksom, du har många vänner i publiken. Ja, du ska bara liksom vinna publiken, för dem att skapa den här medgångsvågen som vi hade i semifinalen mot Danmark. Det var så svårt ut ibland, men vi tog dem, så bara släpp på det. Ja. Jeg tror dog, selvom det er hemmaplan for Sverige, så tæller udebanemål vel ikke dobbelt, går jeg ud fra. Det er ikke kun i fodbold. Jeg skal lige høre, hvor bor du privat, Lars? Jeg bor i Stockholm. Stockholm? Ja, jeg har hørt om Stockholm, det er sandt. Men min pappa er fra Visby, så jeg har cyklet og lekt her mycket som barn. Og Claus, også velkommen til dig. Tak fordi du er kommet helt herop. Jeg forstår, at det er første gang, du nogensinde er i Visby. Ja. Hvad forventer du af dagens debat? Jeg håber, at vi endnu en gang fra dansk side, som et ikke-bilproducerende land, med en over 100-årig historik for cykellobbyisme, for cykelinfrastruktur, kan inspirere vores dejlige nordiske venner i Sverige til at omfavne cykelinfrastrukturen i sine byer på samme måde, som vi har gjort det i en lang række danske byer. For I har potentialet. Fantastisk. Det var lige før, at vi tog nogle sekunder, før du startede. Men skal vi sige, at vi er parat til at gå i gang? Er du parat til at tage tid? Yes. I første halvleg, så har vi besluttet, at hjemmeholdet, det er dig, Lars, starter. Er du parat? Er du beredt? Jeg er beredt. Ladat. Jeg er ladat. Go. Cykeln i Sverige har haft en tradition efter andra världskriget, när bilen bredde ut sig, att få en underordnad roll. Riktigt samma sak är inte i Danmark, men i Sverige så börjar det hända väldigt mycket just nu. Och precis som alla Hollywoodfilmer så börjar man oftast med någonting som är jobbigt, och sen så är det pang, och sen börjar man utveckla och förbättra sig. Och det märker vi nu i Sverige att vi gör. Fler börjar cykla. Men det är också många som inte vågar cykla, för att de upplever att det antingen är farligt eller krångligt eller osäkert på något sätt. Så vi tror att man måste göra 3 saker för att kunna åstadkomma ett samhälle där cykeln får en starkare plats. Och det är att jobba med barnen. Se till att skolorna är säkra, så att zonerna runt skolan inte blir trafikosäker på grund av andra föräldrar som skjutsar. Sen är det den stora arbetspendlingscykelboomen. Att se till att det finns utrymme i stan och att det prioriteras parkeringsmöjligheter och så vidare. Det är ju en väldigt trendig accessoar numera i många städer runt om i världen att ha en cykel. Och sist men inte minst, våra pensionärer. Har ni hört talas om cykling utan ålder? Ett projekt som kommer från Danmark men som nu finns i Sverige. Där man med hjälp av cykeln kan få äldre på äldreboende att komma ut och få vind i håret och uppleva staden och så vidare. Så att jag tror att cykeln har en otrolig framtid. Och kanske just för att Sverige delvis jobbar i ett underläge, om man jämför med vad Köpenhamn är idag, så tror jag att det kommer hända extremt mycket framöver. Mm. Vad är klockan? Du har 1:20. Ja, då skulle jag vilja prata om det här med
Just det. Att cykeln behöver prioriteras i gatorummet för att den ska kunna få sin rätta plats. Och egentligen så det här kriget om gatan som ibland nämns slår ju på tre arenor där det är pengar, infrastruktur, det är yta och det är framkomlighet som gör att cykeln kan fungera. Och det är fortfarande otroligt lite resurser, i synnerhet från den nationella transportplanen som går till cykel. Det är fortfarande våra städer, ytor som är används som parkeringsplatser och prissättningen av parkering är inte marknadsmässig. Och sen det här med framkomlighet. Där vet jag att Danmark har provat lite spännande skyltning när man till exempel får köra dubbelriktat på enkelriktade vägar för bilar. Och man har provat något som heter allgrönt, som är att alla på en gång får grönt. Alla cyklister kan köra från alla håll samtidigt under en period så att man får det här skarvlösa flödet i staden. Okay. Tack! Ska vi ge Lars en applåd? Ja, jag tror vi väntar med uppklarande spörsmål till senare. Först ska vi ha kombatanten och tre minuter också till dig, Claus. Är du parat? Det är jag. Är du parat, Patrick? Yes. Go! I'll start in English, because I actually want to say to Rob Ford, that old fat junkhead, because that is what he is, his world is ending. That world is over. It's the past. I byer som København, hvor 4-5% af alle arbejdspladser og uddannelsespladser nås på cykel, hvor over 50% af byens borgere kører på cykel hver evig eneste dag året rundt, der er cykelkulturen blevet en majoritet. Det er en majoritetskultur. Så det er ikke bike versus cars, det er cars versus bikes, hvis man kan sige det på den måde. Og i virkeligheden bliver jeg så glad, når jeg ser den samme udvikling over i Malmø. Og jeg blev så glad for at se min gamle ven Ilmar Reppalau her, som jeg har arbejdet sammen med i sin tid, som jo i høj grad har været frontrunner i den udvikling. Og der er et sted, hvor vi bliver meget inspireret af Malmø i Danmark. Det er på cykelparkeringen på centralstationen. Den er helt fantastisk, world class. Men det er klart, og når jeg siger det, så er det fordi, at uden politisk lederskab går det ikke. Hvis ikke der er politikere, der stiller sig i front for sådan en udvikling, og tør tage den diskussion, som Frederik også snakker om, at der indimellem vil være nogen, som ikke kan forstå, hvorfor skal min parkeringsplads flyttes for at give plads til 8 eller 10 parkerede cykler? Hvorfor skal min ene bil, der er parkeret, hvorfor må den ikke holde der for at give plads til en cykelsti, hvor tusinder og tusinder af cyklister hver eneste dag kan cykle? Som alt andet i en by, så er tingene organiske i en by. Byen, især de gamle europæiske byer, er organiske i deres struktur. De forandrer sig, som tiden går. Og det er et spørgsmål om prioritering. Det er et spørgsmål om, hvordan vi prioriterer pladsen. Og politik og magt handler om at ture at prioritere. Så lad mig sige, politisk lederskab er nok det allervigtigste, sammen med det politiske lederskab, finansiering. Det koster penge. For 150 år siden, der byggede vi jernbaner over hele Europa, fordi jernbanen var blevet opfundet. Vi investerede enorme mængder i jernbaneinfrastruktur. Efter 2. verdenskrig, der investerede vi enorme midler i bilinfrastruktur, fordi bilen skabte arbejdspladser. Det var rigtig godt. Det var godt i Europa på det tidspunkt, for vi havde brug for de arbejdspladser. I dag er der kommet endnu en ny majoritetsmobilitet, nemlig cyklisterne, og det kræver, at man investerer. Og Frederiks film er et virkelig godt eksempel på det. Jeg er fuld af på, I've got a new hero in my life. Den her unge kvinde fra Sao Paulo. I'm in love. Fordi sikkert er en civil courage som menneske. Men hvis ikke der er tryg og sikker cykelinfrastruktur, så cykler man ikke, og det koster penge. Okay. En applåd også til dig. Okay. Så vil jeg bede jer om at ryste. Og spørgsmålet var, hvem har svaret bedst på det her? Hvem har
de bästa initiativer, de bästa visioner, vem gör mest? Hvis man synes att det är Danmark och Claus, så ska man hålla den röde i vejret. Hvis man synes det är Sverige och Lars, så håller man den gule i vejret. Må jag be jer röste? Det är mycket tight. Det är mycket tight, ja. Jag tycker som innan vi ändå är friendly game, ska vi inte säga att det är liksom even den här gången? Eller? Ja, det tror jag också, det är even. Vi, alltså det är mer för att vi är hyggliga mot våra gäster naturligtvis, men jag tycker man ska vara det. Jag syns första halvlek inte 1-1, att vi var ens om det. Nu ska vi närma oss politik, och vi har inte mindre än 4 politiker som sitter här nere på första række. Först dig, Milan. Vi arbejder jo tæt sammen. Jeg er glad for dig. Du er miljøborgmester. Det hedder det i hvert fald på dansk i Malmø. Vil du stå op? Hvad tænker du, når du hører Lars og Claus sige? Hvad lader du mest mærke til? Ja, men det er jo, at i Danmark, København, har man jobbet veldig længe med cyklingen. Vi har også jobbet med cykling i Malmø, og vi har været fokus på bilen. Og sen et antal år tilbage har vi et mobilitetsskifte. Tydeligt fokus at det er kollektivtrafik, gång og cykel. Men även gods numera, der fik vi et pris av 3 vektor igår. Shift, så ni vet det också. Men det är faktiskt så att vi har fokus på barnen. Bygger man en stad som är bra för barnen, så bygger man en stad som är bra för alla. Mm. Och det är ofta man pratar om just att få tillit för alla. Det är så många som säger att vi har bilister som ringer och klagar. Men det har blivit ett skift i Malmö, så att när vi sänker farten till 40, vi har fler cykelvägar och bussvägar, så är det faktiskt så att man ringer till mig nu och säger, varför får vi inte fler av detta? Varför får vi inte fler gångbanor, cykelbanor och bussfiler? Jag har en liten fråga här till dig, Milan. Vi pratar här om allas rätt till att cykla. Och folk som är bilberoende har på något plan förlorat sin rätt att cykla för att då infrastrukturen inte räcker till. Nu är det ju så att Malmös kommungränser är ju ganska strikta. Men det innebär ju att folk som bor i grannkommunerna, där är ju bilberoendet alltså väldigt, väldigt stort, va? Hur sträcker du ut en hand till dem som sitter fast i och inte har den frihet som vi har som bor inne i Malmö? Ja, vi kör ju en dialog med regionen och vi tittar även på kommuner tätten till ju, hur vi kan förbereda så kallade cykelmotorvägar. Och redan nu så förbereder vi bredda och gör enkla vägar genom Malmö, men även dialog så vi kan få de här cykelbanorna. För det är rapporter som tydligt visar koppling mellan hälsa och trafiken. Cyklingen då, att om vi ökar cyklan till Skåne 24%, vi ligger på 22-23 Malmö just nu, så sänker vi sjukhuskostnaderna 1 miljard. Med den visdomen så borde regionen igen lägga ett antal 100 miljoner för att hjälpa till att öka detta. Så där jobbar vi väldigt hårt på den biten. Men den här cykelbanan mellan Malmö och Lund, cykelmotorvägen, den har inte hänt igen? Nej, men vi trycker på så att det kommer snart, det kommer ända mycket de här kommande åren. Okej, men nu, du är ansvarig för vad det sker i Malmö stad. Vi ska lige upp till den lite större region Skåne. Märta, du är ju miljöpartist, och du har ansvar för hela Skåne-regions transport bland annat. Vad tänker du när du hör Lars och Claus? Vad var du mest inspirerad av? Jag är mest inspirerad är jag egentligen av att vända ut till de andra som passar. Ja. Hallå. Hallå. Att se hur det ser ut i Köpenhamn och se hur man rör sig, och framförallt den fantastiska arbetspendlingen vi har i Köpenhamn. Det jag också tänker direkt efter det är att som representant för regionstyrelsen i regionen, det är ju inte Malmö som behöver vår hjälp i första hand, utan det är ju alla de andra 32 kommunerna som har lite mindre resurser och har kommit kanske i vissa fall i alla fall inte fullt så långt i sin planering. Där vi ser att man har en tendens att bygga cykelväg ut ur centrum. Man bygger långa stråk med långa cykelbanor ut ur centrum. Men man glömmer bort att har man tagit sig in till centrum och ska cykla, så behöver man cykelbanor inne i centrum. Man bör kunna röra sig inuti. Det är sånt som vi arbetar med, där vi tar fram underlag, men där vi också skjuter till pengar i RT-planen. Och så vidare. Men det är ju så att cyklandet ökar då i många svenska städer. Men på de mindre skånska kommunerna så ökar cykling inte alls. Det låter ju som ett... Då, alltså man kan säga, eftersom den ökar på alla andra ställen på jordklotet, så är ni faktiskt någon som håller på att dra ner det hela. Det är ju ganska allvarligt. Vad gör ni åt det? Just därför så behöver vi då stötta kommunerna i... Mycket handlar om kunskap kring hur ska man bygga för ett bättre cyklande. Det
tillbaka, nu upprepar jag mig lite här då, men att man slutar bygga långa banor bara utifrån och in till centrum i kommunen utan att man bygger så att man även kan röra sig in. Ett fullskaligt nät helt enkelt, ja. Deras städer. Och det, våra tjänstemän i regionerna har arbetat fram ett jättefint underlag för detta som är till stöd för kommunerna, och där vi också för en tät dialog med de mindre kommunerna för att stötta dem i det arbetet. För vi har ju lite andra resurser, vi har andra kunskapsresurser, vi har andra monetära resurser. Där kan vi ju gå in och stötta upp de skånska kommunerna så att man får till ett bättre byggande för cykeln. Barncyklarna har också minskat väldigt mycket. Ja, det är fint. Men jag håller helt med dig, ja, att nu lyder det mycket bra det som Milan, ja, och Märta säger, men nu vänder vi kritiskt tillbaka till er, för vi tänker på om ni borde göra mer än ni rent faktiskt gör. Så i tredje halvleg så vill vi gå lite kritiskt till er. Nu är det jer, der har lov till att kommentera de andra. Så vi säger tack till dig, Märta. Och så tror jag vi ska över till andra halvleg. Och det som var tema 2, det var ju det med pengene, ekonomin. Hur gör vi cykeln bra för vår ekonomi? Hur kan vi den till något som kan skapa jobb och tillväxt? Hvis man jobbar i bilindustrin så vill man säkert vara mer pessimistisk. Och jag håller helt med dig att hvis man ser på vilka länder som har mycket cyklisme, och en god cykellobby, så hänger det mycket samman med om man har en stark bilindustri. Men jag kan tillföra en liten observation från när jag var ute och filmat runt om i världen. Att unga entreprenörer, unga människor som jobbar med de här nya teknikerna. Mm. De finns i Malmö, de finns i Köpenhamn, de finns uppe i runt omkring San Francisco och på många andra ställen. De vill cykla, så bilen var en gång i tiden någonting som upplevdes som flexibelt. Idag så tycker alla de människorna att bilen är extremt inflexibel. Man vill cykla för att det är lättare att hålla möten, lättare att hålla tider. Så att, i grunden är det så att en attraktiv stad, by, faktiskt också är en cykelvänlig by. Det är också bra för business. Men jag skulle vilja höra hur ni säljer in det här till era politiker, hur cykeln gynnar business. Men det tror jag vi tar på efter, för nu ska vi lige ha andra halvlek. Det var väl den här. Och det som är spörsmålet, det är hur kan cykeln i ännu högre utsträckning bidra till arbete, tillväxt och innovation? Ja, det var precis det. Okej, förlåt. Ja. Och då tar vi det i, det är liksom nu, det är nämligen liksom i tennis, hvor man skifter till serve, så där du servede först i första halvlek, så är det dig, Claus, här där server i anden halvlek. Är linjedommaren parat? Claus, är du parat? Ja. Go. Bilindustrin har i verkligheten varit verkligen, verkligen gode till att kommunicera och marknadsföra att bilen är lik med frihet. I verkligheten är det måske nog den allra största lögnen, för det sanningen är ju att mobilitet är friheten. Alltså det att kunna bevega sig effektivt och hurtigt runt. Något av det vi är mycket upptagna av i Danmark är det vi kallar dør-til-dør-strategien, kombinationsrejsen. Det är att kommunicera, att kunna köra på sin bil på motorvägen, ställa bilen där var byn startar, skifta till kollektivtrafik eller cykel, möjligheten för att ta sin cykel gratis med S-togene som täcker hela regionen, huvudstaden. Och det har faktiskt fått passagerantalet till att stiga med 8%. Så det har varit en god investering. Utbyggningen av supercykelstier, alltså supercykelstier fra en radius af cirka 25 km fra Københavns centrum, der gør det meget vigtigt for en cyklist, det er, at man har flow, altså ikke skal stoppe og standse for mange gange, som er en fantastisk fordel for dem, der gerne vil cykle langt. Og blandt andet også med udviklingen af elcyklen, altså den elektriske cykel, hvor afstanden vi kan cykle lige pludselig bliver meget, meget længere. Når man spørger de københavnske cyklister, hvorfor de cykler, så det er ikke fordi, de er specielt eco-friendly eller optaget af bæredygtighed. Nej, de svarer alle sammen, det er fordi, det er effektivt. Det er convenient. Og er det ikke det, vi gerne vil i en mere og mere globaliseret verden, at være mere og mere effektive? I virkeligheden er mit job næsten irrelevant i dag, fordi at jeg har statslige og regionale myndigheder, som kommer med al argumentationen. Det danske transportministerium har lavet en cykelstrategi, hvor de siger, at det danske samfund sparer 7 kroner for hver gang vi cykler 1 kilometer. 7 kroner i forlænget levetid og forbedret helbredseffekt. Region Hovedstaden er ude at sige, at bare det, der bliver cyklet i dag, sparer regionens virksomheder for 1 million sygedage om året.
alle der har arbejdet med human resources og sygedag, de ved, at det er virkelig noget, der koster penge. Det betyder faktisk, at der er 1,5 milliarder kroner i øget effektivitet i regionens virksomheder, plus et øget skatteproveny på 1,5 milliarder kroner, fordi der bliver produceret mere. Altså 3 milliarder kroner. Det er ikke småpenge. Så vi i dag har vi de her gode business cases, som ikke er lavet af sådan nogle aktivistiske NGO'er som mig, men som er lavet af damn serious public servants. Altså. Og det er den bedste argumentation. Det er nok den bedste investeringscase, du overhovedet kan finde for offentlige investeringer at investere i cykelinfrastruktur. For su- okay. En applaud. Og, ja, så er det dig, Lars. Er du parat? Jeg er parat. Vi kører løs. Go. Tak. Om man vill dricka ett glas mjölk så finns det lite olika sätt att lösa det här. Nu hörs jag inte. Nu hörs jag. Man kan antingen köpa en ko eller så kan man gå till butiken, cykla till butiken eller köra bil till butiken. Nästan alla resor, om man inte cyklar på en velodrom eller en resbana, har ett syfte. Man vill uträtta någonting. Det som är så intressant med den typ av tillväxt som jag och många andra tänker mig förväntar sig att vårt samhälle eller vårt europeiska samhälle kommer bestå av, det är väldigt mycket av den typen av tjänstesektor, servicesektor där mötena är viktiga. Vi behöver mötas, vi behöver snabbt kunna spontant träffas. Vi har mindre yta i städerna eftersom vi bor trängre och flexibiliteten kommer att vara otroligt viktig. Där är cykeln unik. För cykeln skapar en extrem mobilitet, precis som Klaus säger, utan att den för den skull orsakar massa negativa effekter för alla andra som inte cyklar. Den tar lite plats, den släpper inte ut, den bullrar inte och man färdar sin hastighet som gör att man snabbt kan stanna till, man känner igen den man möter och så vidare. Det skapar en stad som är anpassad efter människan och den skapar också framtidens typ av tillväxt. Om man vandrar runt i centrala Malmö eller Stockholm och så vidare så kan man ju också fråga sig om inte cykeln också är en motor för skäggväxt. Eftersom de branscher som vi kanske kommer ha framöver handlar mycket om det här med kommunikation och PR och inte minst här i Almedalen märks det tydligt. Och det är ju kul då att cykeln har blivit en sån tydlig markör för den här typen av framtidens ekonomi, framtidens näringsliv. Det kom också en studie i våras från ECF, European Cyclist Federation, att cykelindustri och service och tjänster och så vidare sysselsätter 655 000 personer i Europa. Och det är mer än stålindustrin och många andra industrier. Och i synnerhet det med cykelturism när det ökar och när de här skäggiga cyklisterna kanske vill ha en cykelturism som inte bara är att tälta och äta matsäck utan uppleva någonting, så tror jag att det är en jättestor expansionsmarknad, om man kan säga så. För att inte stå i vägen för tillväxten som cykeln kan skapa, så tror jag att det är jätteviktigt att man skapar incitament för att köpa cyklar, incitament för arbetsgivare att stödja cyklande till arbetsplatsen, cykellogistik, möjligheten att transportera varor smidigare med cykel är jättestort på många ställen. I London så hade man ett projekt, The Last Mile, som var otroligt framgångsrikt just att kapa den sista sträckan på cykeltransporten. Och slutligen... Okej, okay. Det får lov till dig. Ja, vi ser applåd. Cliffhanger där alltså. Nå, vi ska lige ha en näste och sista röstning. Vem hade de bästa argumenter och vem gör mest för att cykeln kan främja ekonomin? Är det Klaus, är det Danmark, så är det röd. Och det är Lars eller Sverige, så är det gul. Må jag se jeres röster? Oj, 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 oj. Det här ser ju nästan ut som semifinalen, måste jag säga. Alltså. Ja. Det är Det var meget stort sind. Det er fordi, de ikke forstår, hvad. Skal vi have forlængning og straf? Ja. Det er jo godt til. Det er tvækstant, om ni skulle vinde på det, men vi kan... Jeg tror, vi må... Skal vi sige, det var 2-2, og i stedet for forlængning, så gør vi noget andet, så giver vi begge to en applaud. Ja. Jeg skal lige høre,
nogle politikerkommentarer her til runde 2. Flemming, vil du lige rejse dig op? Det er ham med det begrænsede hårmængde, som står til her. Du er socialdemokrat og politiker i Region Hovedstaden. Hvad tænker du, når du hører de her to indlæg? Hvad synes du mest er interessant her? Først skal jeg sige, at alle bare mennesker i Danmark har den type hår her. Okay. Jeg skal problematisere det en lille smule for set fra dansk side. Fordi vi kører lidt efter double standards i København. Fordi samtidig med, at vi gerne vil have flere cykler, så fik vi ikke en trængselring, siger man det på svensk. Ja, trængselskat. Vi fik ikke en trængselskat for 4 år siden, som kunne have været blevet brugt til infrastruktur, også for cykler, men sandelig også for busser og tog. Mm. Og for det andet, så påtænker man at finde finansiering til en havnetunnel under Københavns Havn for at lette biltrafikken, og alle ved, efterhånden, at hver gang man bygger en ny motorvej, så får man bare mere trængsel om nogle år. Så det er 2 af problemstillingerne. Vi har double standards, vi bruger penge til cykler, ja, men vi kunne godt bruge endnu mere og gøre København endnu højere i det niveau. Og endelig har vi et problem, som delvist er løst i Malmø med cykelparkering. Vi har mange pladser i København, i den gamle afdeling af København, som ligner en kirkegård af gamle cykler. Så der mangler i virkeligheden også en lovgivning om registrering af cykler, som på en eller anden måde gør, at man er ansvarlig for sin egen cykel. Tak, Flemming. Så har vi dig, Jakob Dalunde. Du er miljøpartist fra Stockholm, har jeg forstået. Hvad tænker du, når du hører det her? Tack, jag uppskattar verkligen det ekonomiska argumenten här. Ett samhälle som planerar för cykel istället för bilen är ett samhälle som behöver lägga mindre resurser på infrastruktur, vilket skapar utrymme att istället exempelvis sänka skatten, vilket kan förstärka arbetsmarknadens funktionssätt eller annan typ av ekonomisk utveckling, eller om man lägger de resurserna på att förstärka skolan, vilket kan förstärka konkurrenskraften. Ett samhälle som planerar för cykel istället för bilen är ett samhälle med mer hälsosamma människor, för att man cyklar och får mer motion istället för att sitta fast i en bil. Det gör att man är mer produktiv under själva dagen, och man kostar också mindre pengar i termer av sjukvård. Och för det tredje, ett samhälle som planerar för cykeln istället för bilen är ett samhälle som inte bidrar till klimatförändringar. Och det finns ju inget större hot mot framtida ekonomisk utveckling än klimatförändringarna. Nej. Så därför finns det otroligt starka ekonomiska argument. Varför ska planera för cykeln? Varför vi inte ska planera för bilen? Okej. Nu syns vi ska gå till tredje halvlek, och där byter vi ditt roller. Så nu vill jag be er två sätt er ned, och så kommer politikerna upp alle 4. Och så om lite så kan vi i två vara med till att ställa kritiska frågor till de 4 partier, de 4 politiker där står här. For sagen er jo, det er jo ikke 4 tilfældige politikere. Det er faktisk 4 politikere, som har magt og som bestemmer. Og som alle de steder, hvor I sidder, er med i det, man kan kalde regeringskoalitionen på en eller anden måde. Og derfor kan I jo ikke bare kritisere samfundet og læne jer tilbage. Nu er det os, der skal spørge jer, hvad skal vi egentlig gøre for at komme videre, så det ikke bare er film og snak, men hvis vi nu skal blive lidt mere konkrete. Hvad skal vi så gøre for at komme videre? Hvem vil starte? Milan? Ja, det er väldigt enkelt. Det er, som jeg sa, at sætte fokus på barnen, bygge en stad for barnen, og då måste man agera. Vad man kan göra är att man verkligen bör köra Reclaim the Streets in a good way. Att man tittar på gatan hur de ser ut i staden. I Malmö har vi 500 lokalgator som är 11 meter breda. Där har vi en utredning nu som tittar på just när vi bygger om de gatorna, att vi smalar ner till 8 meter och skapar med 3 meter cykelbana eller 3 meter öppen dagvattenhantering. Så det gäller att titta på dem. Det gäller att gå vidare med bussfält och cykelgator också. Och där vi nu har en gata in till Västra Hamnen, det har varit mycket kritik från företag och annat att ni stoppar bilen hela tiden. Men det har nu insett att bygger man för gång, cykel, kollektivtrafik, så ökar tillgängligheten för dem som behöver bilen. Och de som inte behöver kan faktiskt cykla, gå eller ta buss. Och nu kommer de faktiskt till oss och ber oss göra om den gatan till kollektivtrafikgatan med gång och cykel också. Men hvis jag må vara lite kritisk här, nu talar du goda idéer. Hvis vi har samma debatt nästa år,
Vad har du så gjort när vi möts igen? Är det tankar eller sker det något här? Det händer mycket i Malmö. Du kommer snart se att vi kommer ta ett antal bilparkeringar och sätta cykelparkering på 2 stycken med gröna tak. Ja. Vi kommer se över stråk där vi kan ta enkelt sätt ta en del av gatan och göra blåa cykelfält till mycket billiga kostnader. Då får du 10 gånger så mycket cykelbana för pengen. Vi ska självklart göra det på de stråken som inte är allt för tung och farlig trafik. För att titta på separerade cykelbanor så har ju Köpenhamn 300 km och vi och Malmö 520. Men vi kan faktiskt bygga enklare cykelbanor också. Då går det mycket fortare. Och sen när vi får pengar kan vi göra dem ännu bättre. Men hur många cykelbanor har ni lavet när vi möts om ett år igen? Hur många nya cykelbanor har ni så lavet? Ja, förhoppningsvis en 10-20 till. Okej. Okay. Jakob, du markerade också. Vad tänker ni göra i regeringen? Ja, och då kan jag ju tyvärr säga att i riksdag och regering så kanske vi inte gör allt för mycket just för just cykeln. Men däremot så kan vi göra mer för att hjälpa framförallt kommuner att göra mer för cykeln. Där kommer exempelvis stadsmiljöavtalen in. Stadsmiljöavtalen innebär ju att vi ger ett uppdrag till Trafikverket att tillsammans med kommuner och regioner planera för nya stadsdelar. Och där man bygger de stadsdelarna mer för gång, cykel och kollektivtrafik. Och det blir ett sätt att underlätta för den planeringen. Men det vi också ska komma ihåg att i någon utsträckning så är ju det här faktiskt ett krig mellan cykel och bil. Och där finns det ju väldigt många kommuner som genomfört ett paradigmskifte där man faktiskt börjar planera mer för cykeln och lite mindre för bilen. Men det har ju än så länge inte haft samma inverkan på riksplanet. Vi fortfarande investerar allt för mycket resurser i byggandet av nya vägar och finansierat av det. Så att jag hoppas verkligen under den här mandatperioden kunna arbeta för att flytta resurser från investeringar i bilar till att hjälpa kommuner och regioner att planera mer för cykeln. Spanar jag också. När var jag tillbaka? Det finns ju väldigt mycket såna fina ord om cykeln och så. Det är ju det vi hyllar cykeln här. Men vi hörde här om the double standard. Och i Sverige är det ju liksom, i Stockholm där du bor, ska det nu byggas världens längsta biltunnel. Ett projekt som är dyrare och mer ambitiöst än Öresundsbron. Jag träffar en forskare på Trafikverket som säger att det finns ingen kollektivtrafiknytta. Och detta är någonting som din regering nu rullar ut. Jag vet att Miljöpartiet inte riktigt vill den vägen. Men detta är precis därför den här Rob Ford-sekvensen är här. Det är liksom de bilberoende är så viktiga som röster som man kan inte riktigt stå emot dem. Är det det för bifarten du pratar om? Förbifart Stockholm, ja. Så frågan är liksom, hur ska ni... För att i grunden kan man ju säga att bilindustrin och bygger, att de stora lobbyisterna, de firar enorma triumfer samtidigt som vi står här och hyllar cykeln. Va? Hur ska vi kunna väga upp? Hur slår vi tillbaka? Och då skulle jag säga att vi har ju tyvärr en liten benägenhet att vilja liksom både äta kakan och ha den kvar. Att vi vill liksom angripa de här problemen och låtsas om att det inte faktiskt finns en konflikt mellan hur vi prioriterar resurserna. Och även om det är många som i dagsläget nu liksom lovpris att vi ska börja planera för den moderna staden med gång, cykel och kollektivtrafik. Det har vi liksom en bred parlamentarisk liksom enighet att ja, det är så vi ska göra. Men tyvärr så klarar vi än så länge inte av att inse att det får vissa konsekvenser för hur vi investerar resurser i vägen. Och där är ju Förbifart Stockholm ett monument över det misslyckandet. Att trots att vi över blockgränsen vet att det här egentligen är dumt så gör vi det ändå. Och det är otroligt frustrerande. Jag har också ett kritiskt spørgsmål till dig, Jakob. Jag hör dig nästan säga att allting är kommunernas ansvar. I Danmark är det sådan att det man må trække fra i sin skatt, det beror på hvor mange kilometer man har till jobbet. Och det är helt oberoende av om man cykler, går, tar toget eller bilen. Jag har förstått att i Sverige är det sådan att man har ett större skattefradrag hvis man tar bilen till jobbet. Hvis man tar cykeln till jobbet. Mm. Är det något du vill ändra på? Det finns inget avdrag alls för cykel. Nej, och jag skulle verkligen vilja reformera reseavdraget. Man kan ju fråga sig om vi ens ska ha kvar ett reseavdrag för bilen. Men jag kan ändå tänka mig att i vissa delar av landet så finns det ändå meriter att ha kvar ett reseavdrag. Att ha det i Stockholm tycker jag är helt barockt. För där finns det verkligen fantastiska förutsättningar att istället ha cykel eller
eller kollektivtrafik. Men det vi borde göra är dels reformera reseavdraget men också inkludera cykeln. Så när vi möts igen så har du lärt en motion. Så det kan vara likvärdigt cykel och bil menar du? Minst likvärdigt. Okay. Har du lärt en motion om det när vi möts om ett år igen? Alltså Miljöpartiet har ju väldigt länge drivit den här frågan. Men sen så har vi inte alltid ett parlament med oss. Kommer det motion var frågan från dig? Om den här frågan. Ja, alltså nu sitter vi i regering och arbetar därmed inte genom att lägga motioner utan att försöka genomföra saker i regering, och det kommer jag verkligen kämpa för. Men är ni överens i regeringen eller ser M och S, MP, eller Miljöpartiet och Socialdemokratiet lite forskjellige på det här? Alltså, det finns ju än så länge ingen uppgörelse om att genomföra en sån här reform, okay. Men jag kommer kämpa för att en sån kommer till stånd. Okej. Okay. Märta, du är ju ansvarig för det regionen gör. Vad tänker du göra för att framme cykeln? Mycket av byggandet, av det faktiska byggandet när vi pratar om infrastrukturen kring cykeln, sker ju, precis som Jakob också säger, i kommunerna. Nu har vi redan varit inom det, så jag ska inte orda så mycket mer om det. Där finns ju mycket intressanta tankar kring hur vi kan bygga ihop Skåne och hur vi kan stärka möjligheterna att cykelpendla även mellan städerna. Men jag skulle vilja lyfta in en lite annan aspekt med tanke på också vad vi hörde i battlet här, och det är ju också kopplingen till andra aktörer och kring näringslivet. Vi har ett projekt i Skåne som Milan också är engagerad med, Resilient Community i Skåne, där vi bland annat pratar om resilient arbetspendling, vilket blir oerhört aktuellt ur många av de aspekter vi har pratat om, både ur ett ekologiskt men också ett ekonomiskt och ett socialt hållbart samhällsbygge. Att vi får till en diskussion kring hur ser en arbetspendling ut nu eller om med 10 år eller om 15 år. Ni pratar om vad har vi gjort om ett år. Ett år är alltid en kort tid. Det finns också alltid en risk för att vi fastnar i de väldigt nära lösningarna. Vi fastnar i ytterligare 1 kilometer cykelbana, ytterligare 2 kilometer cykelbana här. Men vad vi skulle behöva titta på det är hur ser cykelpendlingen ut 2030 eller 2040 eller 2050. Så att vi någonstans får lyft blicken också och får en framtidsvision i detta. Ser cykelbanorna ut som de gör idag? Är cykelbanorna kanske väderskyddade? Är cykelbanorna anpassade för elcyklar med en annan hastighet, en annan bredd, en annan möjlighet att ta sig längre sträckor där inte längre någonstans mellan en halv och en mil är en normal rimlig arbetspendling, utan där vi kanske pratar 2 eller till och med 2,5 eller 3 mil därför att vi har andra typer av cyklar, andra typer av förutsättningar. Jag tror att att börja formulera problemet eller behovet och sen också kunna bjuda in andra aktörer än bara oss som sitter som förtroendevalda i den diskussionen, så att vi börjar få en vision av hur vi vill att vår cykelpendling ska se ut i framtiden. Det tror jag är en aspekt som vi inte ska tappa, så att det inte blir att vi bara fokuserar på hur det ser ut idag, vad vi kan göra här och nu, utan också vad vi vill vara om lite längre fram. Jag har också en kritisk fråga till dig, för att som regionpolitiker är du ju ansvarig för Skånetrafiken. Den är ju helt ägd av Region Skåne. I Danmark är det ju relativt nemt och vanligt att ta sin cykel med på tåget. Det är svårt både på Öresundstågen och i Skåne. Är det något du vill göra något för? Det vill jag. I Skåne har vi ett stort problem med det, och det är att vi har väldigt, väldigt trångt på våra banor. Så att vi behöver, där kopplar vi till helt annan infrastruktur. Vi behöver den stora satsningen som vi hoppas på nu vad gäller stambanor, vad gäller utbyggnaden av tågtrafiken, därför att vi har trångt idag på våra banor. Vi kan sätta in, i viss mån kan vi sätta in fler tågsätt, men där behövs det andra satsningar också på andra trafikslag, och då pratar jag inte om bil ifall någon trodde det, utan på tåg för att vi ska kunna utöka kapaciteten mer. Okej. Okay. Flemming, vad vill du göra? Du lyder selvtillfreds för. Betyder det att du syns vi har gjort nok? Nej, jag syns inte jag lyder selvtillfreds. Nej, undskyld. Jag syns jag talade om double standards. Men, okay. Men det är klart att som regionspolitiker i dansk system i Region Hovedstaden så har vi några andra beføjelser vi ska ta oss av. Og noget med cykling, men ikke meget med gør. Men vi har 36.000 mennesker anställt i Region Hovedstaden. Og det betyder, at vi jo kan influere på 36.000 personer, som jobber på olika sätt i den organisationen. Ikke mindst i forhold til de nye bygninger af hospitaler i Region Hovedstaden. Og allerede nu kan vi se, at vi har et problem med parkering. Så og en del af de anställda biler kommer til at fylde op på parkeringspladserne. Så det er en af de sæt, vi vil jobbe på. Mm.
Det andra ting är, vad vill jag som socialdemokrat i Köpenhamn göra som ganska allmän borgare? Jamen det är klart, jag vill jobba för en trängselskatt nästa gång jag har möjlighet för det. För att lave en ny procedur i Köpenhamn där vi investerar i den allmänna trafik, den kollektiva trafik och sörja för att våra cyklar har bättre villkor. Okay. Så enkelt. Ja. Jag tänker, nu sitter jag och tweeter om våra arrangemang och det är ju fint för så kommer det ut. Men nu gav politikerna jer lite karaktär för Claus och Lars. Är ni nöjda med våra politiker eller vad tänker ni när ni hör de här svar med alle de fantastiske visioner de har? Hvem vil starte? Eller har vi en håndmikrofon, hvor den henne, den er der? Jag är lite bekymrad när det kommer till cykelfrågan, för att det har blivit så extremt lönsamt att prata cykel. Så att kostnaden att omsätta det i handling kan ibland vara högre än att bara fortsätta prata cykel. Och det är ett jätteproblem. Så jag tror att vi måste hitta modeller för hur vi snabbt kan få igång snabba projekt som inte behöver utredas så länge. Så det är någonting som alla politiker på olika nivåer behöver hitta sätt att snabbt komma från ord till handling. För att annars... Vem hugger här? Det är precis det handlar om. Det är därför vi tittar nu. Vi har ett cykelprogram. Vi har redan tittat var behöver vi cykelbanor. Hur kan vi knyta ihop dem? Och då ser vi vissa stråk där vi kan få väldigt mycket cykelbanor, ökat cyklande, förbättrad hälsa och så väldigt snabbt. Men då har vi sett att det kostat väldigt mycket att göra de här avancerade cykelbanorna. Därför tar vi en enklare cykelbana och då får vi väldigt mycket cykelbana. Ja. Så det gäller att vara aktiv. Och sen det här med trafik in ut. Vi har 60 000 människor som pendlar in till Malmö. Med ett hyrcykelsystem som vi får nu i höst så kommer det att underlätta. Men även knytningarna i regionen. Regionen har stort ansvar. Vi jobbar med kollektivtrafik. Vi satt till så vi får pågatåg. Men vi har ingen matning till tågen. Då måste man tvingas köra bil dit och parkera, betala parkeringsavgift, vilket gör att man fortsätter köra in i Malmö för att pesta luften där. Claus, jag kunde se att du hade också en fråga. Man får så otroligt mycket för otroligt lite. Jag hör om stora bilinvesteringar i Stockholm. Vi ser det också i Danmark. Stora tåginvesteringar, det är allsammans också mycket fint. Men jag har lite sådant att jag har varit politiker själv. Jag blir sån lite trött det där, men så är det kommunen där gör det. Nej, kommunen byggde heller inte själv järnvägen i sin tid. Det var staten där gjorde det. Det är staten där ska gå föran. Det är staten där är myndigheten där sätter kursen i ett land. Det andra är, undskyld jag säger det, så banalt och den samma diskussion vi har i Danmark. Alltså och jag blir sån, så sitter en socialdemokrat på Christiansborg som skiller ut på en socialdemokrat i regionen, som skiller ut på en socialdemokrat i regeringen, så är sån, undskyld, i medlem med det samma parti. Alltså pull your act together, get it done, og få det fikset. Det tager ikke så lang tid, og det er ikke så svært. Det er blot en beslutning om at lave de her store investeringsprogrammer, og sikre, at de er politisk bæredygtige. Sikre, at både rød og blå blok er bundet sammen om de her store investeringer. Faktisk er den største cykelinvestering, der blev lavet i Danmark, på 1 milliard, kroner, en statslig cykelpulje, som kørte fra 2009 til 2014, var i gang sat af en borgerlig regering. Og det er meget vigtigt, det er noget af det, vi fortæller meget i udlandet, at sige, jamen, altså, cykelpolitikken er ikke højre og venstre. Nej. Det er en urbanism politics. Tak. Nu nærmer vi os afslutningen og den sidste runde. Jeg skal lige høre, er der nogen i publikken, som brænder med et spørgsmål til vores politikere? Så er I velkomne. Og sig højt klart, hvad du hedder. Vad pratar? Jo, jag kommer från Lund och jag undrar, varför kan inte staten, i detta fall polisen, göra någonting åt den katastrofen som finns på gå- och cykelbanan mitt i stan? Den heter Fiskargatan, tror jag. Det är jättekonstigt, därför att jag har blivit påcyklad där både en och två gånger. En gång allvarligt. Så jag hamnade på sjukhus, polisanmälning och hela köret. Och det är inte jag ensam om på något sätt. Men du är Lundabo, kan jag höra. Ja. Nu har vi inte någon fyller sig ansvarig för vad som händer i Lund. Men, det tycker inte jag är Lunds ansvar, utan det tycker jag är statens ansvar. Okej, ja. Men man kan ju säga att en otillräcklig cykelplanering, en dålig stadsplanering skapar också konflikt i trafiken. Så det är ju liksom, det är mycket en kommunal uppdrag att se till att det inte blir så mycket konflikter.
Ja, det gör det. Men det är också så att man kan ju be polisen gå dit och hänvisa till att så här, där är det lämpligt att cykla och här är det lämpligt att gå. Eftersom det är två stora cyklar då, fram och tillbaka, va? Vi har ett svar här direkt här. Men alltså, det är en intressant synpunkt och det är en viktig synpunkt att ha, för Lilla Fiskargatan är besvärlig. Men det är ju inte, polisen kan säkert stå där och det skulle säkert ha en viss begränsad nytta. Men med mindre än att vi skulle ha kontinuerlig polisbevakning på den, så tror jag att det är inte en så väldigt säker eller framkomlig väg. Däremot så är det väl hög tid att titta på hur man har byggt den gatan, eftersom den är väldigt suboptimerad för cykeltrafik. Jag säger tack. Vi är nu till nu att ta den avslutande runde. Så mitt sista spörsmål till er är: vad är ert största önskemål? Och ni må bara säga en ting. På det här området. Milan. Det är statlig hjälp till investeringar. Ja. Kommunen kan ta allt. Ja. Flemming. 20% fler cyklister inom 5 år. Ja. Märta. Ett bättre samarbete med näringsliv och arbetsmarknad för att få till arbetspendlingen på cykel. Ja, Jakob? Se till att bilen betalar för sina samhällskostnader när det gäller sjukvård, när det gäller miljöförstöring, när det gäller partiklar och när det gäller liksom underhåll av vägar och investera de resurserna i gång- och cykel- och kollektivtrafik. Det är det enskilt viktigaste, tycker jag. Okay. Ska vi ge alla våra gäster en varm applåd för det här? Ja. Tusind tak til jer alle sammen, også til dig. Tak til dig, Frederik, for din fantastiske film og for din medvirken. Patrick, vores projektleder, hvad henter nu?